Välkomna hit, skulle egentligen Kent säga, inte jag. Men det är väldigt roligt att öppna nya rum för konsten. Jag var här för ett par dagar sedan och tittade och imponerades över den sammanställning som Kent har gjort här. Det är ju ingenting mindre än en, ska säga, en slags rymdresa eller rumresa bak i den moderna konstens historia. Och inte hur som helst, inte hur som helst, ingen konsthistorisk resa. Det är en resa som handlar om optimism, besvikelse, förhoppningar, desillusion på många sätt. I början av modernismen så fanns ju en oerhört tro på, tilltro till, kanske nästan religiös övertygelse om att världen skulle bli bättre. Lösningen finns på två plan. Det ena är förstås teknik. Man erövrar nya rum. Man tror på att med maskiner, nya medier, ny information skulle ett slags social revolution av samhället äga rum. Det gjorde det också, men kanske inte som man trodde. På ett sätt var man väldigt revolutionär. Det där ledde ju ibland lite fel. Det gick till exempel inte så bra för Sovjetunionen, som ni vet, trots deras betydande konstnär Malevich och sådana. Det hjälpte liksom inte. Det är så att säga den politiska verkligheten och framtidens förhoppningar om en väldigt snabb tillväxt. Tillväxt var ju inte någonting som självklart ledde till frihet och frihetliga rum. Det hade man faktiskt trott. Men ändå är det så att den här konsten som rör sig i den här sfären är ju faktiskt på ett annat sätt. Den är inte så enkel som att den propagerar för något nytt, därför att den redan tror sig befinna sig i framtiden. Och då blir det ett glapp som är ganska intressant, ett poetiskt glapp som gör att vi fortfarande kan ta till oss dem. Vi har ju då, nu kommer ni att få röra på lite grann. Dels står Kent i vägen för målning där. Och så då har vi faktiskt då Gösta Adrian Nilsson. Då är vi inne på det, ett tiotal, 1910-tal, där världskrig råder, förödande nog. Men också finns det då en tro på att det här kan skapa något unikt. Det är inte så att de här konstnärerna alldeles självklart tycker att världskriget är förskräckligt. Det lever fortfarande kvar en romantisk tanke om våldsam utveckling där den unika individen kan träda fram. Det finns ju naturligtvis en våldsam dyrkan av tekniken. Tekniken som spränger rum, nästan bokstavligt samhälleliga rum, där det ska ges plats för en figur som ju inte lever längre, som var väldigt viktig i den här tankevärlden, den nya människan. Per Lagerkvist skriver 1913 i Ordkonst och bildkonst om att i framtidens arbetare, som självklart då kommer att ha makten i samhället, de kommer att ha kubistiska målningar hemma på väggarna, för att det är bara med sådana som den nya arbetaren, den nya människan, kan tillfredsställa sitt estetiska begär. Ingenting annat. Det var alltså, formen var en del av innehållet. Formen var någonting som, ja, det var som en granat, va, som skulle spränga sönder tankar hos människor som var gammalmodiga. Och det här är också en gammal romantisk. Menar, det är baksidan av genidyrkan, så är också det att man kan faktiskt skapa en ny människa. Och det här är inte så originellt.
Ni kan läsa Alva Gunnar Myrdal på 20- och 30-talet. Och de säger precis samma sak. Alltså, någonting som var en underliggande eller nästan uttalad mening på 30-talet för kulturradikalismen var ju skapandet av den nya människan. Den nya människan som skulle vara mogen att bära det här nya, moderna, rationella samhället. Om vi talar om en rationell samhällsbyggnad drivet av specialister, ja, psykologer, psykiater, arkitekter, planerare, konstnärerna som var slags estetiska ingenjörer. Så såg det ut. Och i den andan så fortsätter ju då Otto G. Karlsson på 1920-talet. Ni har ju glädjen att för första gången, allihopa av er antar jag, se den målningen ord på någon gammal skåpsdörr. Det är mycket tidstypiskt 1926. En maskinist. En av tidens betvingare som sköter något som nog är en filmkamera. Och det är också de nya medierna som då kunde tillåta ny kommunikation som kunde spridas med blixtens hastighet. Tyckte man. Och men sen så blir det faktiskt fascism och 30-tal och krig. Det är inte så hoppfullt årtionde. Och det årtiondet, det kan ni gå och titta på Moderna Museet, för det är surrealismens tid. När man faktiskt då rör sig bort från det rationella. Men det ska jag inte prata om nu. Det ska jag återkomma till. Men då ska vi titta på snarare vad som finns när man efter kriget i Sverige, i Norden, då längtar man efter en just att kunna fullfölja det här uppdraget. Då tänker man att nu blir det samhället uppbyggt igen. Nu ska konstnärerna vara med. De ska skapa konstverk som är integrerade med byggnaderna, de offentliga officiella byggnader som görs. 1937 har man ordnat Statens konstråd. Och som då ska se till att det finns då konstverk i de offentliga byggnader som är för alla. Konsten ska vara till för alla. Konsten är en demokratisk rättighet. Konsten är i gammal 1700-tals anda något nyttigt. Konsten är någonting som förändrar. Fortfarande tänkte man på den här nya människan. Och konsten skulle vara ett av redskapen för detta. Då utvecklas olika strategier, skulle man kunna kalla det för, efter kriget. I Finland, där var man tidigt ute. Här har ni Nordström, nubben Nordström, som då bygger upp den här sortens rum som består av, man kan titta på en sida och så man kan titta på en annan sida. Man kan låta de här formerna vända och vrida på sig så att det blir som ett dynamiskt formspel mellan någon slags block eller någon form av osäkerhet i rummet som är intressant, därför att med den här sortens målningar så tänkte de sig till och med att konsten glider in på naturvetenskapen. Alltså man var ju väldigt förhäxad i Einstein. Ni får inte glömma bort att Einstein och Sigmund Freud var ju två gestalter som slår igenom det allmänna medvetandet på 20-30-talet. Då tänker man sig att det finns ju vanliga traditionella målningar, finns det tre dimensioner, men med det här sortens formväxelspel så skapar man en fjärde dimension som är tiden. Det går nämligen inte att titta på den målningen om jag tittar i ett svep, som man till exempel kan göra på Karlsson. Om man tittar på den så kan man komma ihåg precis hur den ser ut på ett sätt. Ligger i ytan, den är plan, det är ytor som ligger mot varandra. När man tittar på den målningen så kan man bestämma sig för att de vita bitarna kan vara översidan på någon form eller undersidan på en annan form. På det sättet borde massor av olika alternativ i den här målningen. Och den tid det tar för mig att begrunda detta, det vill säga hur lång tid som helst, det blir tiden, den fjärde dimensionen, som är ytterligare en aspekt som kommer in. Och
Vad är det man säger? Vad de gamla sjunga, visslar de unga. Eller jag säger det. Här, nu, vi har också lite exempel på Lennart Rohde som gör sånt här lite senare i Sverige. Han gick ju in 1953-54 från att ha varit förhäxad av trianglar. Så går han in i en period med den här sortens block. Det är en upptäckt han gör på Capri under en resa där. När han går på en nattlig promenad och så ser man trappstegen som är belysta från ena sidan. Om man tittar på dem så kan de vända på sig, som de vänder på sig. Det finns också sådana romerska mosaiker, så golvmosaiker som ser ut på det sättet där man har ett parallellperspektiv och så har man då sådana former som växlar hela tiden. Och det är en liten målning, en liten gouache där. Den är en förarbete till en mera berömd sån här målning som heter Rotor. Och så finns det en annan målning här som då är gjord på samma sätt. Det är samma princip som i den. Det vill säga, ni kan då betrakta en grön form eller en gul form som en undersida eller en översida. Och ni får hela tiden det här dynamiska spelet. Allt det här är ett slags rationellt sätt att göra konsten till ett estetiskt redskap, ett verktyg i det nya folkhemsbygget som det är fråga om här. Men, och det ska jag strax återkomma till och mera, det här rationella draget var ju inte helt oemotsagt. En konkretist som Olle Bertling till exempel, han gav sig mera ut på andra sorters äventyr där målningarna inte, där för det första var han noga med att göra en sån där, någon färg där gula till på den där till exempel. Ja, om jag säger maskrosfält till er så kommer ni att se maskrosfält, ni kommer aldrig mer kunna titta på den målningen. Och säger jag gräs på den här ftalogröna där, va? Då har jag förstört målningen för er. Bertling tänkte att en konst är helt och hållet artefaktisk. Den är helt och hållet människotillverkad. Och det här har ju naturligtvis en gammal motsättning som Marx och Engels skriver om, att det finns en motsättning mellan människan och kulturen och naturen. Naturen skulle bekämpas och tvingas att lyda oss, va? Och Bertling gör alla sina färger så att de aldrig någonsin kan ha en naturanknytning. Det skulle vara helt och hållet på konstens villkor. Och sen dessutom så gör han som gamla Axel Nilsson, målaren, om ni kommer ihåg honom, gjorde det på 20- och 30-talet i sina bilder. Att han lät de här riktlinjerna som var där, lät han dem skäras av så att de fortsätter utanför målningen. Det här är ju en målning som är rätt sluten, som en scen. Det är också den. Men den här målningen är som ett litet utsnitt av något större rymdäventyr, alltså en rumslighet som han faktiskt tänker sig som en slags utopisk framtid. Ni vet ju att han gjorde så här, de här spröjsarna gjorde han som ett förslag där det skulle stå där glasobelisken står nu i Sergels torg. Och det var mer att man skulle kunna gå upp i den. Och de här spröjsarna för övrigt där, ska ni veta att det vet ni redan att de är ju inte raka. De ser raka ut, det är bara för att när han märkte att man böjer de lite grann så blir det lite spänstiga. Så känns de spänstiga, annars så känns de konstiga. Så att det är på det sättet så. Men han är som en konst, en forskare som öppnar medlen för helt nya uttryck. Om ni är inte sugna på att se mer av det i verkligen i de stora pionjärerna, så ska ni gå till Konstakademin och titta på Gert Marcus. Det är utopiskt och räcker löv. Och där han har faktiskt också, liksom Bertling, skapat helt nya förhållanden till färgen. Och jag talade just om att, nu har jag talat om det här rationella, det utopiska, det visionära, optimistiska om ni så vill. Låt oss bli lite pessimister. Och nu ska vi vända på oss, ska vi hit. Hur går det nu då? Ja, men jag kan ju berätta för er så det finns ju då 1948. Då är det alltså då Olle Bonnier, Pierre Olofsson, Lennart Rohde, de unga Carl B. Blomdahl och de unga tonsättarna, Göte Karlid, vilka ni vill. Alltså det är en uppsamling och
lansering av ett nytt sätt att göra konst som sällan har sett sig lik i Sverige. Då är det ett stort, som de själva kallar det för, korståg i Sverige. Det börjar i Enköping. Och det kallas för 1948, det kallas för slaget om Enköping. Göte Carlid ordnar, Pierre Olofsson talar, Lennart Rohde är där, Carl B. Blomdahl är där. De fortsätter i Stockholm, Lund. Och de spelas in i radio, de får jättemycket press, de tar media på sin sida. Och då står det i tidningarna, Lund är rövrat av modernismen. Men. De var inte omotsagda. Den som kunde i sin Ekelö hade läst i någon Serbia 1945 om det folkhemske som är en dikt riktat mot rationaliteten och rationalismen i byggandet av det nya samhället. Där till och med molnen skulle bli fyrkantiga. Det var ingen som tog upp det i någon slags politisk debatt. Lika lite som det inlägg, centrala inlägg som kommer då från Carl Otto Hultén, som är i publiken i Lund 1948, håller ett anförande som han har förberett, som då riktar sig mot konkretismen, mot det rationella sättet att göra bilder, mot att man tror att man ska släppa bort den associerade verkligheten, mot att man ska ta bort imaginationen. Och mot att man tror att denna, som man uttrycker det, puritanism verkligen kan medföra en slags revolution i samhället. Tvärtom, sa han. Tvärtom. Därför heter den artikel som så småningom trycktes Den uppskjutna revolutionen. Men vad som sades på debatter i Lund, eller vad som sades i, vad heter det, som skrevs i studenttidningen i Lundagård, för jag trycktes anförandet, det var ju ingen som hörde i Stockholm. Men då ska ni veta vilka CEOs kompisar var. Då sitter han ju då, han har varit med sedan 30-talet i Köpenhamn, Malmö och Carl-Henning Pielsen, Aske Jorn, Måns Balle. Han är med i Kobra från början. Där är helt andra sorters rum man har över. Jag ska bara berätta en anekdot först, så att ni förstår att det är andra sorters rumslighet det här handlar om. Rohde gör ju ett av de mest fantastiska offentliga konstverken som finns, och det är Posthuset i Östersund. Där varje tegelsten är glaserad i färg och form, så att konstverket är den bärande väggen. Temat är paket i långa banor som anknyter då till postens verksamhet. Ett praktexempel på ett integrerat konstverk i tidens anda. När Aske Jorn, Anders Österlin, Måns Balle, Piera Leszczynski och alla de andra ska konstituera Kobra och ta fram ett program vad de ska göra, så hyr de arkitekten Breinerö utanför Köpenhamn 49 augusti-september. Vad gör de? Och det här är en helt annan sak. Vad är offentlig konst för dem? Vad är rum och vad är konst för dem? När de har varit där ett par dagar tycker de att vad ska vi göra? Vad ska Kobra vara? Säger de. Vi tar kåken, sa de. Gjorde de. Bar sig åt som graffitimålare. De målade om hela huset inuti. Det är numera kulturminnesmärkt, men det tyckte, jag tror inte att arkitekterna som hade den här arkitekthytten som är konferenslokal uppskattade tilltaget och vidare. Och dessutom, när konkretisterna talar om den specialiserade, då talar de om barnet. Den ofördärvade, den av kulturen som står närmare konstnären. Jorns son var med och målade, han signerade naturligtvis tillsammans med andra konstnärerna. Det är en helt annan syn på rummet som kommer in här. Och då är det intressant att tänka här. En av de konstnärer som CEO nämnde, som han tyckte var den enda som var ute efter någonting som liknade vad de gjorde, som han gillade, det är Randy Fischer. Och där har vi Randy Fischer. Hon blev på sin tid i Stockholm anklagad för att det var ytligt och dekorativt. Det var precis det han tyckte var bra. Vad sa
en Eddie Figge, en Rune Jansson, en C.O. Hultén, en Aske Jorn, en Karin Persen, för att vara på den sidan av rumsligheten om ytan. Då sa de så här: de säger att det är dekorativt med yta. Vi säger att vi vill göra dekorationer. De säger att man ska studera av akademiska. Vi säger gå tillbaka till oldtiden. Titta på medeltidens måleri. Titta på barnteckningar. Titta på Carl Fredrik Hill. Se, jag hade hela 30-talet suttit och studerat Hill. Där fanns det riktiga rummet. Och det är ju ett svar, inte på det här utopiska rummet. Det här är ett svar på den nya människan. De hade en, ska vi säga då, liberal, social syn på människan. Som inte skulle tuktas i nya förorter, utan snarare skulle då komma åt sin kreativitet. Det är ingen tillfällighet att en av konstnärerna i den här kretsen är Egon Müller Nielsen, som är den första som gör barnskulptur i Sverige. Slut på 40-talet. Och vi kan ju... Jag berättar för er här, så får ni titta sen. Ni är så många. Det är intressanta saker som ser här, alltså konsthistoriskt intressanta. Jag har ju nämnt då Gahn och sånt, och det har sin tid, men... Men jag tittar då på två saker här av C.O. Hultén. Ingemansland. Och så är det den här virriga grejen längst bort där från 1944. Det är intressant därför att den teckningen från 1944. En av idolerna där är då. Det finns en stark, klar linje in i människan. Den stavas Paul Klee bland annat. Den stavas barnteckningar. Det är ju en dansk kobrakonstnär som skulle bli kobrakonstnär som då ordnar den första kleutställningen i Norden tillsammans med danska konstnärer på den fria 1937. Den såg förstås C.O. Hultén. Och när Paul Klee dör 1940, då finns det i kretsen kring Birgit Åkesson och Egon Müller Nielsen ges tidskriften Ars ut. De reproducerar några kleteckningar. Det finns kleteckningar som ser ut så här trassliga också. Och i den illegala konsttidningen Hellhästen som gavs ut i det ockuperade Danmark. Nummer ett, där skriver Carl Henning Pilsen om Klee och har också med en sån här teckning. Och det då de teckningarna ser C.O. Hultén och gör dem, den teckningen som är där. När det kommer fred, det första Aske Jorn gör, så åker han över till sin kompis i Hultén i ateljén. Det visade vi nere i Malmö. Då hänger man upp den, så hänger man upp Aske Jorn som görs efter det. Då ser man vem som har tittat på vem i långa stycken. Det är mycket intressant. Där finns det alltså en diskussion om rumslighet, där finns en diskussion om historia, det finns en diskussion om akademism, det finns framförallt en diskussion om vilken sorts människa man vill ha. Vill man ha den rationella samhällsvarelsen eller vill man ha den irrationella samhällsvarelsen som har en frihetlighet gentemot stat och samhälle? Det är två olika sätt att se på rummet. Och för att avsluta då, så ni kommer se här, så finns det då två konstnärer som jag redan nämnt. Det är Rune Jansson som inte är med, men så är det Figge. Eddie Figge är ju också oerhört tidigt ute på att skapa den här sortens rum där man arbetar med ytor, man arbetar med irrationella element, och det finns inga sådana här utopiska visioner som Bertling har. Snarare är det så att det här utopiska visionära rummet har krympt ihop. Vissnat. Kvar står ett svar på tanken om den nya människan som kanske inte var så himla lyckat. Alltså jag ska säga då, en anledning till att kretsen kring Hultén i Malmö kraftigt tar avstånd från surrealisterna, liksom man gör i Paris 1947. Breton, den är mannekäng på Boulevard Montmartre. Som Dautremont, jag ska inte räkna upp hans namn, va? Det var ett upprop mot dem. Varför det? 1. Repressionen i Sovjetunionen hade börjat. Med kraft. Akhmatov var väl totalt förbjuden. Sovjet var ganska populärt annars. Då, alltså, surrealismens kontakter med kommunistpartiet
var svårt. Surrealismen säger också detta, att man får leva ut sina känslor utan hämningar. Då utvecklas människan automatiskt. Då ställer de sig den här frågan. Det har ju faktiskt ägt rum nu under gräsliga former under andra världskriget. Jag ska inte nämna namn på några länder, men det har hänt där. Och så. Det där är, fungerar inte riktigt. Den nya människan kan inte skapas på det sättet. Och den nya människan kanske till och med är en förlegad utopi. Och ut ur detta skapas, ska vi säga, en slags motrörelse där konsten blir en väldigt stark irrationell kraft för att utforska människan. Inte för att göra en ny människa, utan för att utforska den människan. Individen i samhället och också i förhållande till sin historia, som kobra eller som, vad heter det, Figge, som har en sån inkamask som är där uppe i den lilla vita målningen. Och på det här sättet kan vi nu ha i de här två rummen, i det här varma, allt mer syrefattiga rum, så kan vi i alla fall se hur två stycken tankar, generaltankar om rumslighet, samhälle och människan i samhället skär mot varandra. Och en fullständigt viktig brytpunkt i detta är just efter andra världskriget. Och det tycker jag att man kan uppleva här. Och det egendomliga är, och det kan jag fundera på sen, det är det att även de här mer utopiska grejerna som är lite mer optimistiska, om jag skulle kunna börja om igen och tala om den pessimism som egentligen bor i dem. Den hopplöshet som beror på att de inte går ut i samhället och blir ingenjörer utan istället blir konstnärer. Så kan man ju faktiskt också fundera på hur just de här konstverken är i sin art lyckas då skapa en slags poetiska verkligheter som ju rymmer hela samhället eller utesluter stora delar av samhället. Vilket får ni fundera över själva. Men i alla fall, slutligen, titta på Randy Fischer. Och så ska, jag har inte talat om måleri, det måste man göra. Denna märkliga målning av en kakelugn, en sorts måleri som hånades. Men titta hur hon använder färgerna, de här temperafärgerna, och låter det bli varmare och varmare, värmen stiger, och så har vi då det gula, det orangea, och så där det varmast där uppe där värmen skjuter alldeles rött. Hon har berättat hur det är att sitta i ett kallt rum och elda kakelugnen. Fast att det var inte huvudsaken kanske. Okej, tack för mig.